3230 eller 3232 som ser i figuren där. Sätt samman två parallellformade delar till en berg och dalbana med en jämn övergång i P. Ange parallellernas ekvationer. I andra grads funktion så har vi tre former. Vi har y är lika med ax upphöjt till 2 adderar med bx adderar med c. Den kallas allmän formen då. Eller y är lika med k x minus a i parentes i kvadrat adderar med b. Jag ska berätta vad det är för någonting. Eller y är lika med k multiplicerat med x minus a upphöjt till 2. Den här, om ni har tre punkter, egentligen, vi kan använda egentligen den här, därför vi har tre punkter egentligen. Om vi fortsätter så har vi också punkter som är negativ 10 och 10. Varför? Därför den här är symmetrilinje, så det ska vara lika långt där och lika långt där också. Så vi har tre punkter egentligen, så vi kan använda den här. Mitten då? Den här säger bara, om ni vet vad är symmetrilinje, alltså x är lika med a, om ni vet det. Och om ni vet vertex heter det ju. Eller maximi eller minimi punkt. Om ni vet det, och det vet vi ju. Så det betyder att vi kan använda de här två att lösa det första. Den tredje kan vi bara använda, den här tredje här, kan vi bara använda om vi vet att vi har dubbelrot, alltså x-axeln är vår självaste tangent på något sätt. Så vi har x är lika med a också. Det vill säga, ni kan bara använda den här om ni har x av 1 är lika med x av 2 är lika med a. Så för att visa till alla att man kan göra på olika sätt så gör jag den första. Jag kallar den för f av x och den andra g av x. Jag gör det f av x genom att använda dessa två som jag har sagt. Okej, vi börjar med att vi har f av x är lika med ax upphöjt till 2, addera med bx, addera med c. Så när x är 0 så har jag 25. Så har jag här nu då. Så har vi 25 är lika med 0 plus 0 plus c. Så vet vi att c, jag skriver c är lika med 25. Jag kommer att ha a, b där sen. Okej? Och vi har en annan punkt där. Vi har när x är 10, y är 10, så 10 är lika med a multiplicerar med 100, addera med 10, b. Alltså x är 10, addera med 25. Så har vi, om vi subtraherar båda led med 25 så har vi negativ 15 är lika med 100a plus 10b. Det är det första. Och den andra, som vi har sagt, vi har också när x är negativ 10, vi har fortfarande 10 som i, så har vi 100a fortfarande, men den här gången vi har 10b, negativ 10. Vi har använt den här punkten. Och det här är vår andra. Om vi adderar båda, om vi adderar den här blir 0, så har vi nej, förlåt. Nu har jag väldigt. Så. Plus 25 fortfarande där. Och då har vi, om vi subtraherar båda led så har vi negativ 15 är lika med 100a. Subtraherar med 10b. Om vi adderar den här och vår första där, så skriver jag här 100a plus 10b är lika med negativ 15
Och sen vi har 100 A igen, minus 10 B, är lika med negativ 15. Då ser vi att vi har 0 där, så har vi 200 A, är lika med negativ 30, inte negativ 13. Du där med 200, du där med 200, så har vi A, A är lika med negativ 3 tjugondedelar. Om vi räknar det till gånger 5 där, gånger 5, så får vi negativ 15 hundradelar, så det är negativ 0,15. Så A nu är negativ 0,15. Ska jag skriva bara där. Och B, då har vi 100 A plus 10 B är lika med negativ 15. Så har vi 10 B är lika med negativ 15. Om vi subtraherar båda led så har vi negativ 100 A. Så har vi 10 B är lika med negativ 15. Subtraherar med 100 multiplicerar med negativ 0,15. Och det här är också 15, men det blir positivt, så vi har B är lika med 0. Okej? Så B är lika med 0. Så vår funktion ser ut så här. F av x är lika med är A, negativ 0,15, x upphöjt till 2, plus 25. Jag ska lösa den med den andra, den här. Okej. En annan här. Så har vi f av x. Det här är fortfarande f av x. Så f av x är lika med. Vad sa vi nu då? K multiplicerar med x minus a. Upphöjt till 2 plus b. Här är det x är lika med a. Okej, om vi börjar med 0 och 25. När f av x är 25 eller y är lika med 25. Då har vi k multiplicerar med det x minus x är lika med a, så har vi 0 minus 0 upphöjt till 2 plus b, så har vi b är lika med 25, så har vi b är lika med 25 där. Så kan vi använda den här punkten nu, så har vi f av x, nej, vad blir vi i? Det blir 10 när x är lika med 10. Den här gången, den här bara handlar om symmetrilinje. Alltså när vår symmetrilinje. Men den här punkten har ingenting att göra med symmetrilinje. Så har vi k multiplicerar med 10. Subtraherar med a. Upphöjt till 2. Plus 25. Så har vi. Så trär vi båda led med 25. Så har vi negativ 15. Eller ja, negativ 15. Är lika med k multiplicerar med 10 minus a i kvadrat. Och vi vet att a är 0 här. I den här bemärkelsen. I den här grafen då. Därför att vår symmetrilinje är x är lika med 0. Så vår a är 0. Så är negativ 15 är lika med k multiplicerar med 10 upphöjt till 2 är 100. Och då har vi dividerar båda led med 100. Så har vi k är lika med negativ 0,15. Om vi sätter in allting då, så har vi f av x är lika med negativ 0,15 x minus 0. Alltså det är vårt a är 0 i kvadrat plus 25. Förenklar vi så har vi negativ 0,15 x upphöjt till 2 plus 25. Så det är upp till er vad ni vill använda. Om vi tittar nu så har vi fått
likadan eller samma, inte likadan. Okej. Den andra parabel eller lite svårare. Men jag har sagt från början där att vi kan använda med den här. Därför vi har dubbel root. Så kan vi använda den. Jag kallar den här för g av x. Så om vi har g av x är lika med. K multiplicerar med x minus a i kvadrat. Det är den som vi ska ha. Det vet inte vi vad är x är lika med a där. Det vet inte vi vad det är x. Det vet inte vi vad det är a. Så det är lite svårt den här. Men kom ihåg att vi är i den här delen. Att vi måste derivera på något sätt. Så vi får se om vi kan ta två ekvationer igen då. Genom att använda bara en punkt. Det kan vi göra. Okej? Okay? Om ni kommer ihåg nu. Så har vi den här funktionen. Vi kommer att använda den. Så har vi f av x. Är lika med negativ 0,15. X upphöjt till 2. Och därmed 25. Så har vi f prim av x. Så har vi negativ 0,3. Alltså 2 gånger 0,15 är 0,3. X är där är x bara. Okej. Okay. Så om vi har f prim 10. Alltså i den här punkten. Då har vi negativ 0,3. Multiplicerar med 10. Det är negativ 3. Kom ihåg det. Vi gör likadant med g av x. Om vi har g prim x. Då har vi. Oh, jag ska vara expandera den här. Då har jag k multiplicerar med x upphöjt till 2 minus 2ax. Subtrahera med. Addera med a upphöjt till 2. Okej. Okay? Så har jag g prim. Så har jag k. Det har ingen betydelse just nu. Vi kan bara skriva framför. Så har vi 2x. Det är bara det med 2x. Bara med de x som vi ska derivera. Och sen vi har negativ 2. Okej. Okay? Så om vi har g prim. Vi gör exakt samma. G prim av 10. Så har vi k är lika med. Den här blir 20 minus 2a. Okej. Okay? Eller vi kan göra också så här. 2k. Är lika med 10 minus a. Det går bra också. Vi kan ta gemensam faktor. Den här. Är exakt samma som. K-värde på den. Alltså k-värde på den här linjen. Tangentlinjen. Är exakt samma som negativ 3. Så om vi gör ekvation på dem. Vi får. 2k. Multiplicerar med 10 minus a. Är lika med negativ 3. Om vi dividerar båda led med 2k. Och sen 2k. Så får vi 10 minus a. Är lika med negativ 3. Dividerar med 2k. Om vi flyttar. Eller om vi subtraherar båda led med 10. Så har vi negativ a. Är lika med negativ 3. Dividerar med 2k. Minus 10. Om jag multiplicerar allting med negativ 1. Så har jag a. Är lika med. Negativ 3. Nej, inte negativ. Det är positiv nu. Det är 3. Dividerar med 2k. Minus. Plus 10. Då har vi det. Som ni ser nu. Jag har värde på a. Men jag måste leta efter k också. I den här. I g av x. Jag har också k. Som ni ser. Jag ska bara ta en penna. Om vi använder den då. Så har vi. Vi kan använda bara den här punkten. Därför vi har inget annat. Så har vi. När. I är lika med 10.
Då har vi K multiplicerar med 10. Subtraherar med A. Och höjt till 2. Så för att lösa A. Lösa ut A. Vi måste dividera båda led med K. Så har vi 10 dividerat med K. Är lika med 10 minus A i kvadrat. Tar vi roten ur till båda led. Så får vi 10 minus A. Den här är blir 1. Så har vi roten ur 10 dividerat med K. Så tar vi båda led av ekvationen med 10. Så har vi negativ 10 plus roten ur 10 dividerat med K är lika med A. Negativ A. Så om vi multiplicerar igen då som vi gjorde uppåt innan med minus 1 då. Vi multiplicerar så har vi 10 minus roten ur 10 dividerat med K är lika med negativ. Även lika med A. Nu har vi värde på A. Det måste vara lika. Den här värde är lika med den här värde. Ska bara skriva någonstans. Inte någonstans. På annan sida då. Så att ni behöver. Det blir för mycket här. Okay. Så skriver jag här. Då har vi A är lika med 3. Dividerar med 2k plus 10. A är lika med 10 minus roten ur 10 dividerar med k. Jag ska titta en gång till om vi har gjort det. 10 minus roten ur 10 dividerar med k. Okej. Vi ska göra dem i en ekvation. Så har vi 3 dividerar med 2k plus 10 är lika med 10 subtraherar med roten ur 10 dividerar med den här är 0. Så har vi bara 3. Dividerar 2k är lika med roten ur 10 dividerar med k. Så om vi kvadrerar båda led då så att det blir. Så försvinner. Eller vad heter roten ur blir 1. Så har vi 10 dividerar med k är lika med 9 dividerar med 4. Och höjt till 2. Om vi multiplicerar båda led med 4k. Och höjt till 2. Och k. Så har vi multiplicerat med 4k. Och höjt till 2. Och k. Så har vi. Den här blir 1. Den här blir 1. Så har vi 9k. Är lika med 10. Nej, 40, inte 10. Det blir 40. 10 multiplicerar med 4. Det blir 40. 40k upphöjt till 2. Om vi sätter här båda led nu med 9k. Det här är 0. Så har vi 40k upphöjt till 2. Sätter här med 9k. Är lika med 0. Vi kan faktorisera den. K är gemensam faktor. Så har vi 4K. Så 3 med 9 är lika med 0. Vi har 2. Möjlighet. K är lika med. K1 är lika med 0. Men när K är lika med 0. Så har vi inget mer. När K är lika med 0. Så vi har ingen funktion. Hoppas att ni förstår det. Så vi har bara den här. Andra möjligheten. Då blir det. K är lika med, om vi adderar båda led med 9 och sen dividerar med 40, så 9, 40, 9 dividerar med 40. Okej, okay. Nu har vi det. Här vi K. Nu kan vi lösa också A. När vi har K, då kan vi lösa A. Då har vi. Ja. Vad väljer vi? Ja, vi väljer den här. 3 dividerar med 2k. Adderar med 10. Så A är lika med 3. Dividerat med 2
gusara nio. 40 delar plus 10. Så har vi A är lika med 3 dividera med, vad blir det? 9 tjugondelar plus 10. Så har vi A är lika med 3 multiplicerar med 20 niondelar plus 10. Den här blir 3. Om vi förlänger den också med 3. 3. Så har vi A är lika med, vad blir det? 20 plus 30, det är 50 tredjedelar. Nu kan vi göra vår g av x nu. Jag går tillbaka en gång till. Här är vår g av x. Så har vi g av x är lika med k multiplicerar med x minus a i parentes i kvadrat. Så har vi k är 9 fyrtiondelar multiplicerar med x subtraherar med 50 tredjedelar upphöjt till 2. Vill ni expandera den, det är okej. Vad säger facit? Det behövs inte att expandera. Men den ni behöver deklarera är att vår x är, den här gäller bara när x är större eller lika med 10. Då har vi svarat på frågorna också. Men även till andra, första, ni måste också deklarera att den också gäller bara för intervallet 0 till 10. Så det var lång att göra. Det är mycket att göra i den här uppgiften.